Ja, rödingen tar jag och starköl. Och så en liten rackare till det, Jäger. Vet du vad, ta ölen i ett glas så man kan göra en liten ubåt. Modernt. Jag tar den till mig en gång. Och så en ubåt till dig. Sådär. Smaklig måltid. Ja. Tack. Jag minns inte varenda detalj. Fan. Fröken, de här ubåtarna tog inte riktigt. Alltså. Jag kan ta en till fast inverterad. En inverterad? Sådär. Ett ölglas Jäger. Ett Jägerglas öl. Tackar. Du, släck på lite. Skål. Du, det är mat och dryck vi erbjuder här. Det är inget horhus. Den där, Knäppten. Men var ligger den här båten någonstans? Fjärde båten från bensinbryggan. Den största. Jag sa ju det. Fiskafton. Fan. Hovmästaren. Fyra flaskor vin, tack. Kanske ska jag börja med en. Ja, det är en bra idé. Men fyra är bättre. Ännu bättre idé. Du kan väl rekommendera något? Fint. Hämtar jag en sån. Fyra. Du, hovmästaren, en sak till. Hej då! Tack för ikväll.